Max! Max! Här! Jag trodde jag hade blivit av med dig, va? Nej, Max. Alltså, jag känner igen den här palmen. Vi går i cirklar nu. Ja, men alltså, det måste ju vara här någonstans. Ursäkta. Sal 4A, var ligger det? Då får ni gå upp igen. Det ligger på fjärde våningen. Okej, tack. Tack. Du, vi måste gå upp igen. Det är... Men jag måste ha något för mitt blodsocker. Jag orkar inte. Har du en 10 eller? Nej, jag har bara 7 kronor. Kom. Enligt WHO så kommer pandemin att öka lavinartat. Vi har ett stort elände framför oss. Så det är viktigt att vi står enade i det här som vi måste arbeta väldigt med. Ursäkta. Värsta scenariot säger att mellan 300 000 och en halv miljon kommer insjukna. Mellan 600 och 1200 kommer att dö. Vi har en stor katastrof framför oss. Vi måste stå enade i det här. Vi ser emot det. Vet du var jag är någonstans? I Bilrup. Ja. Jag är på väg hem från böter med de 4 gäss. Men jag tänkte att jag skulle ställa till och kolla vad de håller på att bygga här nere i hamnen. Ja, precis. Vi hörs om en... Ja. Hallå, ja. Hej. Bo 12, framtidens boende. Jaså? Jaha, spännande. Ja. Framtidsstaden i det ekologiskt hållbara informations- och välfärdssamhället. Mm. Är det detta det eller? Ja visst. Vill du följa med in och titta lite? Nej, jag vill inte flytta till Borup. Jag bor i Svinarp. Jaha, Svinarp? Yes. Nej, du tillhör nog inte målgruppen då. Va? Målgruppen? Ja, vi vänder oss till andra typer av människor. Va? Välkomna. Hej. Här har vi en broschyr. Vi talades vid tidigare idag ju, angående sovrummen. Mm. Det är ju rätt. Fönstren är stora ju. Alltså man går inte omkring i kalsongerna i ett sånt hus, alltså utan att ja, här ser ni då allrummet där då. Alltså vi har ju en del projekt i Svinarp också. Vi har som vi håller på. Mm, ja. Ska vi fortsätta med det kanske vi. Pandemi 2, den andra vågen, låter som en skräckfilm. Ja, alltså det är Region Skåne som har fått i uppdrag att ta fram en lista över prioriterade nyckelpersoner. Det vill säga personer som ska vaccineras under fas 1 vid ett sjukdomsutbrott. Ja, men vem är med på den listan? Ja, det är dessvärre hemligt än så länge. Lars-Göran, kom. Du, det var en man här från Svinarps arkeologiska amatörförening. Han vill prata med dig om ärtebölekulturen. Och du ska ringa till han. Okej, okay, tack. Ja. Vad är det? Ärtebölekulturen. Ja. Vad är det? Ja, alltså enligt WHO så har viruset blivit mer motståndskraftigt och börjat mutera. Ja, men alltså det kommer bara bli som förra gången. Det är en jävla massa hysteri och sen händer ingenting. Alltså, jag är trött på dem. Det liksom finns inget. Vad fan? Alltså det här huset läcker som ett såll. Alltså vem har... Är det du som har sparat, Mats? Jag? Ja, men din fru, hon är väl aktiv i hem och skola? Har hon... God morgon. God morgon. Du, Jonna, ärtebölekulturen, är det någonting du känner om? Nej, de har kommit nu. Ja? Vem? Jag trodde du hade träffat dem förut. Ja, men du vet, jag och namn. Alltså, den korta heter Johnny och den långa heter Filip, tror jag. Mm. Hej, hej! Hej, hej. Hallå, för att jag är lite sen. Hej. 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 Ja, ni är exakt lika långa. Ja.
Ja, jag har fått lite fel information bara. Okej, hur har det gått? Får jag lov att presentera. Svinarp 17:15 och västerut. Ett mycket attraktivt område med ett stort plus. Tillgång till vatten. Svinarp sjöstad. Exakt. Jag gillar det. Vi tror att Svinarp sjöstad har potentialen att locka till sig helt nya människor till kommunen. Här har vi då. Segment A. Högutbildade höginkomsttagare. Livsnjutande materialister med mycket höga krav. Det är precis de vi vill locka till kommunen. Ja. Segment A. Jaha. Okej. Vilka är du som bor här nu? Segment K. Segment K. Ja, så samtidigt som bor och bygger ett område vid havet så ska vi bygga en sjöstad. Ja, men det är viktigt att vi sätter igång först. Alltså, det är mycket viktigt. Nu ska vi satsa på detta stenhopp. Och så nu första vi gör det är att sätta ihop en fokusgrupp. Jo, men brukar inte sjöstäder ligga vid havet? Ja, men det har vi inget hav. Nej, och jag trodde inte vi hade någon sjö heller. Man får använda fantasin. Ja. Nej, det är mer av ett kär. Svinar sumpmark. Kanske inte lika säljande. Det var segment A skulle tycka om det. Här. Skattebetalarna bjuder. Vad är detta? Nya mobiltelefoner. Vi har ju redan mobiltelefoner. Ja, men de här kan du göra vad som helst med. Du kan twittra. Twittra? Ja. Jo, Mats, nu minns jag att jag kom in till dig. Jag skulle behöva lite uppgifter om dig. Ja. Johanna, känner du någon som bakar surdegsbröd? Surdeg? Ja, jag håller på. Vi måste hitta någon fokusgrupp till segment A. Aha, nej. Vad är detta? Din biljett till de sociala medierna. Mm-hmm. Nu kan du ständigt vara uppkopplad och du kan twittra. Ja, twittra är... När man skriver såna korta små meddelanden. Som man skickar till vem? Till alla. Alla? Via nätet. Okej. Okay. Ja. Du, Jonna. Den tröjan eller den toppen, den var väldigt snygg. Tack. Var har du köpt den? På J. Lindeberg. J. Lindeberg. Hur så? Nej, inget. Det var allt. J. Lindeberg. Men vad fan, ät upp pommesen, annars så gör jag det. Mats, vet du vad felet med synar på? Nej. Det är folket som ber. Folket? Vadå? Segment K, alltså. K, segment K. Där är det snabbt också då. Det är liksom... Titta, det är de vi vill ha hit. De där, segment A. Det är folk som två barn, med bra bil, välutbildade. Gillar inredning, heminredning. Bakar surdegsbröd. Surdegsbröd? De vet vad kvalitet är, man menar. Men är det här verkligen något vi ska satsa på nu? Jag menar med tanke på att tala om skolnedläggning och kommande val. Det finns ju en massa saker. Men vi har ju pratat om detta. Det är hela handlingsplanen. Med handlingsplanen. Vad heter den? Stor lurig hund. Vad heter den? Rufs. Rufs. Exakt. Svinarp kommun söker dig som är välutbildad höginkomsttagare i åldern 30-45 år med smak för det goda i livet. Alltså behövs verkligen det här för smak för det goda i livet. Du, Lars-Göran, skulle jag kunna få skjutsa dig? För jag måste till föräldramöte på Stena skolan. Oh, det har jag glömt. Aj. Nej, jag kan inte för jag ska äta middag med dem. Svina och Sjöstad. Men alltså, hörni, är det här verkligen ett projekt som vi ska satsa på just nu? Ja, för detta är det här vi kallar för Lufs. Lufs? Nej, Rufs. Rufs. Regional utveckling för Svinarp. Okej. Okay. Ja. Alltså hon kan de segmenta av människorna. Jonna? Ja, vi kan inte gärna fråga någon annan på kontoret. Gunvor, vad äter du för bröd?
Skogaholmsdimpa. Va? Ja, här är äppelblom. Jaha. Här är Gunilla, hon sprayar alltid bilen efter att jag har använt. Jaha, alltså. Här är, tycker du att jag luktar? Nej. Nej, nej. Du, Gunvor var ju inte mig tidigare idag och ville ha uppgifter om mig. Jaha, ja okej. Okay. Hon frågat dig också, eller? Mig? Ja. Om vad? Jaha, eller nej. Nej, det var inget skit i det, strunt samma. Det är... Där är de. Ja. Kan jag släppa dig här då? Ja, visst. Ja. Ska inte du med in? Johan går ju här också. Ja, men det är ju Svina Prövstad som gäller nu. Det är prio 1 här som är mot... Hur svarar man på denna? Mitten. Hallå Lars-Göran. Hej! Ja, det är klart att jag är på föräldramöte. Det är Gunilla. Om hon frågar, säg att jag har varit på föräldramöte. Ja, visst. Men det, vad gör jag om de frågar om nedläggningen? Jag säger att det blir inget. Det blir, blir inget? Nej, Mats. Inte före valet. Jag måste sticka nu. Stäng. Ska inte han med? Ja, eller nej. Ja, du vet, det är jobb. Vet, han... Hur blir det med nedläggningen nu då? Ja, ja, nej, men det är klart. Jag ska bara ställa bilen. Nej, det är självklart så jag inte missar det. Ja, absolut. Puss! Möjligheterna med den här typen av exploatering är oändliga. Mervärdet som skapas, det överstiger alltid de kalkyler man gör på förhand. Ja, det är kolla. Detta är segment K, men det är sånt skit jag får stå ut med detta. Alltså. Tjena Lars-Göran. Hej, jag känner inte, jag vet inte om mig. Ja, i alla fall, om projektet ska bli av så måste kommunen investera. Ja. Ja, men alltså, Svina har det lägsta skatteunderlaget. Pappasun. Exakt. I hela regionen. Jag vet. Ja. Välfärd, alltså det är bra, men någon måste betala. Exakt, vad fan ska jag vi måste få hit folk med pengar. Jag vet. Så är det bara. Ja, vad fan säger du, men det säger du rätt till vänster. Då vet du, då kommer de. Då är de tillbaka på sitt jävla. Åh, klasskamp. Ja, men Stalin då, va? Han flyttar ju runt folk hela tiden. Ska jag få Stalin? Stalin! Skål! Ordet, hon trycker på. Ja. Alltså, det är dags. För fan. Ahoj! Nej! Jag fixar det. Jag fixar det. En till. Jaha, visst resurser. Fan, jävla Mats. Ja. Mats! Yes. Har vi inte haft bröden lite här? Vilk mötet? Jo, det var rätt så mycket gin och tonic. Ja, fan, jag har inte mått så här dåligt. Föräldramöte? Yes, hello, Carla. Vad är det egentligen du håller på med på den här regionskolan? Prioriterade nyckel. Varför ringer han inte tillbaka? Kan jag inte svara på det? Vi har lämnat meddelande till honom och varför han inte svarar det kan jag inte. Ja, säg åt honom att det är mycket viktigt att han ringer mig. Ja, det ska jag göra. Det tar han så fort han kommer. Tack så mycket. Lars-Göran! Han har varit här nu igen och gick precis ut genom dörren, ärtebölekulturen. Du måste ringa till han nu. Jaha. Ja. Ring han med samma. Vad fan? Hallå, vad är det som händer? Norra Skåne ringde. De sa att de har fått information om att Stehågskolan ska läggas ner. Hur fan kan de veta det? En källa sa. Vi ska komma upp en artikel snart.
Alltså, vi måste ha en full utredning med detta. Alltså, den läckan, den personen kommer få sparken. Kan inte sparka någon, vi har meddelande skydd. Ja. Hej. Du, vad sa du på det här föräldramötet? Jag sa att Stehagsskolan inte ska läggas ner. Du har sagt någonting till Karin. Det har du gjort. Jag tror att jag har hittat källan här. Sen står det. Vi lägger ner Stehagsskolan så vi har råd bygga en sjöstad. Vi måste få bort slödret och skaffa hit bättre folk. Utropstecken. Var står det någonstans? Lars Görans Twittersida. Va? Alltså jag trodde jag skickade sms. Nej, det hade inget som man planerat om detta var fan. Nej, misstag. Det var ju för fan inte... Vedervärdigt, det är svett. Ordning. Kan vi ta ner lite grann? Tack så mycket. Om vi nu kan... Detta är ett skandal, Lars. Det var ju inte tanken att... Alltså, det var ju inte meningen att detta skulle komma ut. Detta var ju ett internt tankedokument som vi hade... Vad är Svinarps sjöstad? Det är ett projekt inom handlingsplanen för... Regional utveckling för Svinarp. Rufs, precis. Stehagsskolan har gått ut i strejk. Va? Mm. Ja, men det är så sanktionerat av föräldrarna som tänker stå strejk. Faktiskt, de får klart besked om att skolan får vara kvar. Vi tänker ju ett inslag om Twittergate. Twittergate? De är på skolan nu. Är Karin inblandad i detta? Jag vet inte. Hur länge är ni beredda att fortsätta den här skolstrejken? Vi tänker inte ge upp förrän vi har fått garantier på att skolan inte kommer läggas ner. Alltså det är sista gången hon kommer hit och äter middag. Men kan barnen räkna med att få komma tillbaka till sin undervisning då? Inga barn kommer vi låta komma till skolan för att vi vet att skolan är kvar. Yes. Vad är det för garantier det kräver? Det är ingen skolstrejk för dig, unge man. Nu bryr du dig om en skolgång. Hallå, Mats. Du, imorgon är det du och jag som kör ungarna till skolan. Har ni ställt denna jag skiter i vad Karin säger. Nu får du välja, Mats. Antingen gör du som jag säger eller som ni fru säger. Ja, då fick han Mats. Han är ju tjänsteman i kommunen. Han kan inte uppmana till olagligheter. Du, vad fint det nattlinnet är. Vad är det för märke på den? Va? Jag bara... Du, jag såg att du höll på med någonting om den här nya pandemin. Och den här listan över nyckelpersoner. Mm. För att... Alltså självklart så... Jag är ju med på listan, men jag tänker ändå, vilka är de andra? Det har jag pratat med din kanslichef om. Va? Gunvor? Det här är pinsamt. Nu gör du detta för pappa. Vi har fortfarande skolplikt i detta landet. Skolan är stängd. Det tror jag inte. Lärarna strejkar dem också. Nej, precis. Det var en, du kan gå in. Kom igen. Det var en. Hej då Johan, ha det så trevligt. Du kommer inte kunna vinna detta. Du, Mats och jag har pratat med varandra. Han är på min sida. Lina och Petter är hemma idag. Vi vill ha vår skola kvar. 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 Vilka är de där? Det är segment A. Ja, fokusgruppen. Livsnjutande materialister. Ja, tydligen. Är det någon som bakar surdeg? Ja, det är han som sitter i mitten där. Han. Alltså jag följde ju de anvisningarna som jag fick av dig när jag gjorde urvalet. Men det var svårt att hitta tillräckligt med folk här i Svinarp. Så jag fick gå utanför kommungränsen lite grann. Ja, var då? Ja, det blev Borup. Borup? Mm. Jaha. Men du, vad tycker du om Svinarp sjöstad? Jo. Mm. Vi behöver ett underlag så att vi kan fatta beslut. Mm. Så att, kör du. Så, var var vi? Jo, kaffet. Ja. Har ni något annat? För jag dricker inte detta. Latte? Ja, visst. Biscotti? Ja, tack. Bra. Okej, om jag säger Svinarp sjöstad, vad tänker ni då?
någon. Bra. Ta med dem. Nu har jag pratat med Karin. Hon sa att de borde gå till skolan, men hon lyssnar inte. Ja, men alltså, vem jobbar du för? Jobbar du för mig eller för din fru? Alltså, du måste lösa det här. Alltså, kan inte du prata med Karin? Och så säger du till henne att det här skolnedläggningsbeslutet inte är taget. Och... Alltså, jag förhandlar inte med strejkare. Jag går till frisan nu. Vad letar du efter? Va? Den här listan över prioriterad nyckelperson. Alltså Gunilla. Gunilla sa till mig att Gunvor hade hand om mig. Alltså, jag tror inte du tog pandemin på allvar. Här är den. Här är den. Håller ni på mig? Va? Nej. Jag är inte med på den här listan. Mats Johansson. Sen när blir han en strategisk nyckelperson? Mats är Tim. Va? Tib? Tjänsteman i beredskap. Vad ska han vara beredd på? Allt. Tjänsteman i beredskap ska ta hand om sådana frågor som inte kan vänta till nästa dag. Vadå? Har vi sådana frågor i den här kommunen? Han larmas via SOS-alarm och har en inställningstid på 45 minuter. Kan jag larma Mats via SOS-alarm? Rönnebergsskolan har gått ut strejk. Rönneberg? Sympatiåtgärd. Alltså det här, vi måste ordna det här nu. Jag går och ringer till Karin så får vi fixa till ett möte. Men Gunvor, allvarligt talat, sen, varför är han sån nyckelperson? Det är inte jag som har valt ut vilka som ska vara med på listan. Det är Gunilla. Din fru. Så Johan, hur var det i skolan idag? Mm. Tills döden skiljer oss åt. Va? Sjukvårdspersonal, poliser, brandmän. En kristjänsteman i varje kommun. Inga politiker. Ja, men du själv. Varför är du? Mm. Jag har överordnat ansvar för samordningen. Mm-hmm. Så du är liksom prioriterad, men jag är inte det. Ja. Mm. Kan du skicka potatisen? Du, om jag ringer SOS-alarm så måste du inställa dig inom 45 minuter. Ja, vid en eventuell kris, ja. Ja, det andra jobb också. Alltså, ta ner katter från träd och rensa avlopp och något annat. Hej, Anna. Hej. Allt med dig? Ja, suveränt. Jaha, Mats, inget privat skit nu. Nu är det jobbigt. Nu är situationen ohållbar för oss. Vi måste kräva kommunledningen på tydliga svar så vi vet när vi kan skicka tillbaka våra barn till skolan. Varför ska vår skola läggas ner? Bygga en sjöstad, kan du? Har ni några frågor? Alla som har en fråga kan räcka upp handen. Det behöver inte det. Det är bättre om vi tar en frågestund efter alltihopa. Svinarp Sjöstad, det är alltså en del av en långsiktig strategi, va? Inget som, det är lite för komplicerat för er kanske att förstå detta. Men vi på kommunen, vi arbetar i alla fall med någonting som heter LUFS. RUFS. RUFS. Ja, precis. Det är RUFS. LUFS är... Det är ingenting. Något annat. Det är något annat. LUFS är något annat. Vi glömmer LUFS. RUFS är nämligen... Regional utveckling för Svinarp. Ja, precis. Exakt. Och där har vi kommit fram till, Mats och jag bland annat, att Svinarp måste bredda sin befolkningspopulation. Så det här pluffs betyder att vi ska lägga ner skolor och bygga flotta villor för folk med pengar? Ja, men alltså det är, för det första heter inte pluffs, det heter lufs. Rufs. Och det, va? Rufs. Ja, men om ni räcker upp handen, kan det vara någon typ av... Alltså, kort sagt, alltså, helt enkelt, va? Det handlar om att vi måste få bättre folk till Svinarp. Alltså, ta det inte personligt, ni som sitter här, för att det handlar inte så mycket om er, va? Ni som är här inne, utan det är mer... Alltså, det handlar om att vi... Har ni hört talas om segment A?
Vi kanske skulle bli Jonna Wetterström, förklara lite grann om segment A. Så om ni har några undringar. Jonna, vad är detta? Han måste få prata med dig. Det blir ingen sjöstad. Va? Jag har ett beslut från länsstyrelsen här som säger att det inte blir någon sjöstad. Sluta! Lägg av! Platsen ligger ovanför en gammal boplats från ärtebulletiden. Ärtebulle? Ingen exploatering av marken kommer ske förrän en ordentlig utgrävning har blivit gjort. Det stämmer inte. Jo, nej. Det här har jag sagt till dig, Lars. Jag känner inte till det. Här har jag försökt jag säga inte till dig. Om jo, du bara vägrar att lyssna. Alltså, tänk. Det hade ju legat här. Svinarp sjöstad med hotell och restaurang och café och lite lejon. Så det är inte mycket till sjö? Nej. Men för 6000 år sedan, då var det en sjö här. Bodde det välmående jägare och samlarfolk. Levde på fiske från sjön och så handlade de med bärnsten. Ja. Den tidens segment A. Vad är det där? Alltså jag tror att vi står i en kökenmödding. En kyrka? En kökenmödding. Det är alltså en köksavfallsplats från stenåldern. Ja, men den där är inte från stenåldern. Nej, det är det inte. Det där är... Där är spår från den senare bosättaren. Ja. Segment K. Ja. Ja, nej. Vi måste nog ge oss av nu. Det är avslutning på Stehagsskolan. Jag kommer. Skönt att skolan fick vara kvar. Ja. Jag läste rapporten från fokusgruppen. Ja, frågan vad tänker du när man säger Svinarp sjöstad? Svarar du 9 av 10 liter? Hallå, är det SOS Alarm? Jag söker Mats Johansson. A little way past my grandma's block. Lies a road to the country.